Här så måste man verkligen slipa sina glasögon. För när jag tittade på uppgiften först så såg det ut som den här bollen här. Den var helt fylld men det är ju en ring kring den. Så vi måste titta på den. Sen så såg jag till höger om den här ringen så måste det ha blivit fel när man har konstruerat uppgiften. Det måste vara om det är 1 mellan 0 och 1 och 1 mellan 1 och 2 så måste det vara en 3 där, 4 där och en 5 där. Man kan inte hoppa från 2 till 6 helt plötsligt bara. Det ser jättekonstigt ut på en tallinje. Men nog om detta. Det här betyder ju då att vi har alla x-värden här till vänster om den här fyllda bollen. Och Den här, förlåt, den här ofyllda bollen Och den här ofyllda bollen, den här bollen, finns ju vid 2. Så 2 ingår inte i intervallet. Men alla tal som är mindre än 2 ingår i intervallet. Som i ord så är det så här att x är mindre än 2. Och Ska jag skriva det här med matematiskt 6 då blir det att x är mindre än 2.